Ja, det är smycken här. Här inne kanske. Vem är du? Jo. Är det du som ska fixa tvättmaskinen? Ja, just det. Var har ni tvättmaskinen? Ja, vad bra. Den är här inne. Här. Ja. Vad är det som är fel på den då? Ja du, den läcker vatten. Kanske i stopp eller något. Okej. Men innan jag lagar den här så vill jag ha betalt. Men betalt kan du inte få innan du har lagat den, fattar du väl? Du får fixa den här skiten nu. Vill du ha en kopp kaffe kanske? Ja, jag kan ta en kopp kaffe kanske. Ja. Hur går det där inne? Du håller på 5 timmar nu. Ja, det går sådär. Och känner det, Pelle. Nej, jag har inte hittat grejen än. Nej, en rödhårig jävla tant här håller mig som gisslan typ. Jag håller på att försöka fixa hennes tvättmaskin. Hon tror att jag är hantverkan. Jag skiter i detta nu, jag drar därifrån. Sa du något inne? Nej, jag sa inget. Nej, jag drar. Du får ringa någon annan. Tack för kaffet. Ja, ha det bra. Klopare.